Tjena, välkommen till Övertas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka Oxen från Revsens bryggeri. Egentligen, vet ni, det var en story om den där. Det var en jävligt bra story. Den stod väl här till och med. Ja. Augusti 1945 hittades en gigantisk älgkrona i Revsundsjön, alldeles utanför vårt bryggeri. Då två pojkar var ute på fisketur och rodde under bron i Revsund och såg något märkligt på botten. Det visade sig vara Revsundshornet. Älgen antals vara tjuvskjuten. Hornet mätte 414 poäng, vilket var inofficiellt svenskt rekord 1982. Jag får anta att det är den som är avbildad här. Det är en mäktig pjäs. Kul story. Då vill man ju att det ska vara något riktigt mäktigt egentligen. Och så är det en liten lageröl på normal stark. Det hade varit fläskigare om den hade hetat något biffigt egentligen. Men så tog jag fram ett. Ja, den kan ju inte jämföra sig. Men bara för att så blir den bra instabil sen också. 5,2%. Kasta inte där. Och sen står det. Men gosse. Hashtag. Sen kollade jag på Untappd såklart. Jag såg att Grell hade checkat in den. Han dricker ur fint glas får man väl säga. Kul. Men det är inte därför vi är här, utan det är för att vi ska titta på fusklappen. Där står det 31,10 kostar den, 44 ml. 3,27 är Untappd-snittet. Jag lägger länken här sen också. Ska vi testa en lager Oxen. En stor jävla oxe kom. ...3,27 antal snitt. Okej. Okay. Ja, fin färg, bra skum. Snygg. Luktar lite maltigt. Lite sött. Ganska fräscht. Men ganska anonym arom, kan man säga det. Jag kunde. Testa. Tjena. Men den är inte jättefestlig, där den inte. Drickbar. Älskar ju konceptet med det där, men ja. Nej, men ölen är inte jätterolig. Maltig och lite mäktig, men inte för mycket. Ganska frisk. 3,27 är antrappsnittet. Ja, det åskar lite grann också, ja. Antrappsnittet 3,27. Jag kommer inte upp i en 2,75 kan jag sträcka mig till. Jag tycker inte den är vidare rolig. Älskar konceptet och det här, men och storyn. Älskar ju stories. Det blir roligare så. Men ölen är inte jätterolig. 2,75. Tja! Thank you.